Kungafamiljen har precis anlänt. Hej hej, nu står jag här vid Polarpriset och har fått i uppdrag av kändis-tv att ta lite selfies med en massa tunga kändisar. Det är lite mission impossible känner jag, men vi får se hur det går, så följ med. Åh, vilken fantastisk klänning du har på dig. Visst är den snygg? Ja, vad är den ifrån? Ida Sjöstedt. Ja, men det är klart, det kunde jag nästan gissa faktiskt. Exakt, exakt. Vilken är din favoritlåt av Max Martin? Någon NSYNC-låt. It's gonna be me, älskar du. Kan du nunna lite på den? It's gonna be me. Vill du komma in under mitt paraply här? Ja, gärna. Jag har en liten fråga till dig. Ja. Skulle du klippa ditt hår för 100 000? Nej, jag skulle ta av hälften för ett polarpris. Åh, det är bra. Du, jag har en fråga till dig. Tja. Vad sätter du på för låt när du vill ha lite partymove? Jag har en gammal Velvet Underground-låt som jag alltid sätter på. Då lyssnar jag på... Faktiskt, just nu så är det den här nya, den här... Vänta nu måste jag tänka. Du kanske kan nynna lite på den. Egentligen är det ju... Kom Liljer och Akeleja, en gammal svensk, ja. den nya med lite högre tempo på. Ah, okej, okay. En remix typ? Ja, en remix. Ja, okay. Superbra. Ja, det tror jag nog. Jag är inte den där röjande typen, utan jag vill gärna vara lite så skön bara. Vet du, är det en snabb fråga? Nej. Ja, tack. Då ska jag fråga dig, vilken är din favoritlåt av Max Martin? Jag kan inte sånt där. Love me like you do. Ja, alltså det är så många. Sen kan vi gå tillbaka till 90-talet. Ja, det är många, så jag menar. Oh baby, baby. Ja. Alltså allt som Britney har gjort, Backstreet Boys, vi är stora 90-talister liksom. Jag förstår det. Partyhumör. Ja, vilken låt liksom. Ja, just nu är det säkert något från Elephant. Själv då? Det är en svår fråga. Jag har aldrig fått den tillbaka nu, men jag skulle nog säga, jag sätter på topplistan på Spotify. Har du hört den här One Dance? Ja, men topplistan funkar alltid. Ja, den funkar för alla. Då sätter jag på Justin Bieber. Det får jag säga. Men det gör jag ju inte. Men, han sätter på honom igen. Ja, det gör jag. Absolut. Det är det första som kommer upp i din huvud. Det är Justin Bieber. Vilken låt sätter du på när du är på partymör? Partymör? Ja, men jag är lite med Drake. Ja, du är Drake. Justin Bieber och Drake, det är en bra blandning. Han menar inte Justin Bieber. Han menar Loreen. Ja. Ja, det är klart han gör. Men jag passar på att ta en selfie med nu när ni ändå står här. Gud vad du är vacker idag. Men gud, tack så hjärtligt. Vad är klänningen ifrån? Malina. Ja, men det är klart. Wow. Jag kan inte visa, det är ingen som ser. Eller hur, det är tråkigt. Men nu har jag en fråga till dig. Om du är på partymör, vilken låt sätter du då på? Just nu tror jag Sia. Gud, vad heter den? Kan du nunna lite på den? Vänta. Nej, det kan jag inte, jag får blackout. Ja, men mycket av Max Martin. Eller så är de lite vemodiga också faktiskt. Vi får se vad det blir för tempo idag. Då tar jag något med Justin Timberlake. Vad jag sitter på om jag är på partyhumör? Ja. Ja, men då blir det gammal 70-tals disco. Ja, härligt. Det blir liksom Saturday Night Fever och liksom Barry White. Kan du inte nynna på någon av dem då? Nej, men... Nej, jag kan inte. Jag är inte så bra. Får jag ställa en fråga? Okej, tack. Ja, det är så. Ja. Lukta på den. Vad är det för låt ni sätter på när ni är på partyhumör? Penny Schulman. Ja, Penny Schulman. Tjej är det bäst. Kan ni inte sjunga lite på den? Nej, det är bara Penny som kan leverera. Ja, den är helt. Pojkar i skräp eller vad är det? Nej, tjej är bäst. Tjej är bäst och pojkar i skräp. Men får jag ta en selfie med dig nu när du redan är här? Vilken är din favoritlåt av Max Martin? Åh gud, det går inte att välja. Nej, det finns så många. Det här är min stora idol. Jag menar Kelly Clarkson. Since you've been gone. Åh, den är favorit i mig också. Jag gillar den. Jag vill ju säga I want it that way eftersom jag har varit med på den. Men
Man får göra det. Max Martin står för den största låtskatten i världen. Han har skrivit så otroligt mycket bra låtar. Tell me the reason to being, for being lonely. Kan du nynna lite på det? Show me the reason for being lonely. Ja, den är bra. Får jag ställa en snabb fråga till dig här? Han ville gå. Hej, vi kommer under mitt paraply här lite. Jag har en fråga till dig. Ja. Vilken låt sätter du på när du snickrar? Då lyssnar jag på Peps Persson. Det är så? Ja. Härligt. Ja, varför inte? Det är en sån hjälte för mig, va? Ja, det är bra. Ja. Gud vad kul. Kan du sjunga lite på låten? Absolut inte det. Nej. Absolut inte, men tack i alla fall. Vilken är er favoritlåt av Max Martin då? Oh wow, det finns alltså det är många. Men den första som dyker upp i huvudet, det är ju Brittan liksom. Ja. Kan du nynna lite på det? Jag sjunga lite. Jag kommer få så mycket skit om era polare, men oh baby, baby, how was I supposed to know? Ja, det var riktigt bra. Jag väljer nog någon av Backstreet Boys låtarna från min ungdomstid, men eller nej, Katy Perry, Roar. Men gud, det kan jag inte ens. Herregud, vad pinsam. Kan vi bara ta en selfie nu när du ändå är här? Kungafamiljen har precis anlett. Det är så billigt. De är så vackra. Det är jag längtade efter hela kvällen. Sluta! Vad har du varit hela mitt liv? Detsamma. Det är helt underbart. Ja. Luktar jag panpizza?